Hur stor är sannolikheten att en radioaktiv isotop sönderfaller inom ett år om isotopen har Lambda 016? Och Sannolikhetsfördelningen över X år har täthetsfunktionen f av X som är tecknad nedan här. Ja, hur gör vi? Ja, det jag kan börja med att göra det är att skriva om den här täthetsfunktionen där jag stoppar i 016 istället för Lambda. Så får vi f av X då. 0,16e upphöjt till 0,16x. Sådär. Och så gör vi en integral av det här för att se sannolikheten. Och då ska jag ha från 0 till 1 av den här täthetsfunktionen. 0,16e upphöjt till 0,16x. dx. Och så sen plockar jag fram primitiv funktion och beräknar. Så då får jag primitiva funktionen Den blir då minus E upphöjt till minus 0,16X0. Eh, ett. Och varför blir den det? Jo, om jag deriverar det här så kommer jag fram till det jag hade från början. Alltså när jag deriverar minus i upphöjt till minus 0,16x så kommer minus 0,16 att komma fram före. Och minus minus blir då plus och jag får mitt 0,16 och annars ser det likadan ut. Så det jag gör sen då det är att jag stoppar in 1 här så får jag minus E Upphöjt till minus 0,16 multiplicerat med 1 som blir det här. Sedan har jag minus parentes minus E upphöjt till 0. Eftersom att 0 multiplicerat med det där måste ju vara 0. Så kvar här då får jag följande. Jag får då minus E upphöjt till minus 0,16. Sedan har jag minus minus som blir plus 1. Så det här är alltså 1 minus E upphöjt till minus 0,16. Ska jag svara exakt så svarar jag sådär. Ska jag svara att avrundat så får jag ta och beräkna det här. Och det här är lika med 0,147. Så hur stor är sannolikheten då att jag får ett sönderfall? Ja, svar sannolikheten är 14,7% att det sönderfaller inom ett år.